Välkommen till Trumpodden, Per Lindvall. Tackar. Så jag vet inte vad jag ska säga. Jag är väldigt starstruck att du är här i min studio. Det känns som en väldigt stor ära. Jaha, helt enkelt. Ja. Du behöver inte säga någonting. Vi börjar här med 10 snabba. Ride eller hi-hat? Hi-hat. Stort och blött eller litet och torrt? Måste man välja? Måste välja. Ja, litet och torrt då i så fall. Just nu i alla fall. Ja. Coated eller clear? På vilken trumma? Ja, men om du måste välja... Clear då. Clear. Ja. Häl upp eller häl nere? Häl nere. 22 eller 20 tums kick? 20. Komp eller fills? Komp. Det var ingen skräll. Band eller frilans? Frilans, för det är det enda jag vet. Ja. High eller low pitch virvel? Kort svar. Ja, det är också lite humörfråga det där. Ja, men om du måste välja för resten av livet. High eller low pitch? High. Hard case eller soft case? Soft. Ja, precis. Om man ska ha dem själv. Där är det själv. Ja. In-ear eller wedge? Wedge för tillfället. Ja. Snyggt. Du, nu tar vi det från början här. Berätta om vart du växte upp. Vad det för familj och när du började spela trummor. Jag växte upp i en väldigt musikalisk familj. Vi var 4 bröder. Inklusive mig och mamma och pappa. Mamma och pappa, de spelade lite olika instrument. Vi var uppvuxna i en kyrka. Min pappa var pastor när jag var liten. Fram till 83 tror jag. 82. Så då växte vi i princip upp i kyrkan. För på den tiden var det så att pastorsfamiljen, de skulle liksom vara med jämt. Alltså på samma uppväxt. Ja. Har du samma uppväxt? Pappa, pastor och jag var med tidigt. Är det sant? Hela min familj. Ja, kul. Jag tror det bara var så på 60-talet. Liksom, att det var så här, vi till och med, ibland skulle vi liksom sitta uppe på så pass. Ja, på scenen. Liksom, som, du vet, sådana här föredömen. Liksom, det var inget bra. Men det som var bra var att, som du också känner till då, att den här musikgrejen, att man kommer in i den på ett otroligt naturligt sätt. Så att på den tiden bodde vi i Karlstad. Pappa ville bara vara 4 år på varje ställe. Okay. Så jag är uppvuxen jag är född i Sala, flyttade vi till Härnösand. Där var vi inte 4 år i och för sig. Och sen till Karlstad, sen Visby. Och sen kom vi till Sollentuna i Stockholm. Men i alla fall, så jag började spela, jag var väl 6 år tror jag, när jag fick spela med i blåsorkestern. Och då hade jag bara en liten trumma som jag liksom fick sitta och spela lite. Ja. Bara för att hålla någon slags puls typ. Ja, precis. Ja. Precis. Jag fick lära mig vad jag skulle lyssna efter. Jag fick lyssna på alttonen, för de spelar efterslagen. Ja, okej, just det. Så spela likadant. Ja, så gjorde det. Ja. Och det gick väl bra eftersom jag fick men alltså grejen också i kyrkan, man fick ju fortsätta. Det var ju inte så där noga att man skulle vara så jäkla duktig. Nej, utan det är ganska prestigelöst. Liksom. Väldigt prestigelöst. Ja. Jag vet inte hur det är nu, jag har ingen aning om, men på den tiden var det i alla fall det, att det var liksom, som jag brukar säga, ägde du en tvärflöjt så gå upp och spela. Ja. Och just så här att spela med alla åldrar samtidigt också tidigt. Det är också en bra grej med kyrkan, menar jag. Ja, precis. Att det är liksom, man tar med folk bara. Ja. Eller gjorde. Som sagt, jag har ingen aning om hur det är nu för tiden. Men det var ju väldigt bra liksom. Sen har jag väl andra saker i kyrkan kanske man har varit lite mera tveksam till. Men mina föräldrar var otroligt öppna. Liksom. Det var inga sådana här stenhårda lagryttare. Eller kristendom eller hur man skulle uppföra sig. Eller vad som var synd och inte. Så jag hade väldigt tur där. Och
och stöttade mig jättemycket i mina liksom tidiga karriärmässiga beslut. Liksom. Ja. Vad jag skulle göra. Och jag berättade det många gånger, men när jag liksom var 12-13 år så kom det typ så här religiösa artister till kyrkan. Sångare med pianist. Och sen så kompade jag dem. Jag och min brorsa spelade bas då, Leif, äldsta brorsa, han spelade bas då på den tiden. Så vi åkte ut med dem där när de skulle spela på andra ställen. Ja. Och då var jag typ så här 13 bast. Och sen så åkte de på sådana här typ turnéer. Och då fick jag ta ledigt från skolan. Men till exempel när jag gick i 9:an tror jag, då så sa skolan att vi kan inte ge Per mer ledigt, det går inte. För vi kan inte, han har uppgått någon slags gräns för hur mycket ledigt man ska få. För då var det att du fick med dig grejer och plugga så att säga på turnén, eller hur gick det? Nej, alltså, på något sätt så jag lyckades skriva proven så pass bra så jag fick betygen då. Men i alla fall då så skulle jag ut på en turné. Jag tror det var en turné med såna här bröderna Samuelssons, och jag spelade med någon som hette Nils Börje Gård på den tiden. Som var liksom en kristen smörsångare. Ja, men jag har koll på. Och vi skulle ut på en rätt lång turné. Och skolan sa, ni kan inte, han får inte ledigt mer. Men då sa pappa, han sa, nej men han ska på turné. Så att, vad ska vi göra då? Ja, då är det bara skolöverstyrelsen som kan ge mer ledigt, för rektorsområdet kan inte göra det. Nej. Ja, då åker vi till skolöverstyrelsen. Så sagt och gjort. Okay. Förstår du vilken backning? Ja, verkligen. Total backning. Liksom. Ja, så mina föräldrar fattade liksom rätt tidigt att det var så grejen. Och hur kände du just att satsa så tidigt? Tänkte du att du satsade eller bara så här, det här är kul? Nej, det var ju kul. Ja, jag menar det. Det är liksom bara... Var det jobbigt för dig att inte vara i skolan så att säga? Eller var det bara, det här är skitkul? Jag tyckte det var roligare att vara på turné. Ja. Uppenbarligen. Men sen var jag ju liksom yngst. Man var ju liksom lillgrabben. Så jag fick sitta många gånger fick jag sitta på hotellrum när de andra gick ut. För att jag kom inte in någonstans. Nej, just det. Det var så här 15-16. Ja. Liksom. Nej. Men kan du känna någonstans i det här att du har missat något i din ungdom? Alltså har du tänkt så någon gång? Att, du tänker det här med moppe ut och stök eller vad som helst. Liksom, såhär, de ungdomsåren som du kanske då frilansade på redan. Ja, men jag tycker jag fick nog utlopp för det här stöket ändå. Ja, ute på vägarna. Ja. Ja. Och typ häng med liksom jämnåriga. Är det något du liksom reflekterade över då? Nej, jag trivdes rätt bra att hänga med de som var äldre. Ja. Nej, det var ingenting jag saknade direkt sådär. Nej. Och du är ju liksom som alla vet, du har ju format ett trumideal i Sverige. Har du... Vad är det för ideal? Ja, men liksom min generation och många med mig ser ju upp till dig i det här liksom 2-4 Less is More-spelet. Ja. Om man ska liksom... Ja. Det är för att jag kan inget annat. Nej, men liksom, och då är min fråga då, vad såg du upp till, alltså, när du var liten, för trummisar? Hade du någon trummis som du säger, det här är asball? Jag hade ingen sån här fixstjärna som jag liksom... Men man härmade ju allt man hörde. Liksom. Det gör man ju. Det gör man i den formativa åldern. Ja. Men ingen tydlig så här... Nej. Minns när jag hörde den här alltså första gången jag hörde Spektrumplattan med Billy Cobham, då rann man ju baklänges. Ja. Så då lånade jag ihop en massa trummor av kompisar liksom, och satte ihop ett jättetrumset. Ja. Hur gammal var du då, typ? När kom den? 75? Var jag 15-16? Ja. Jag tror den kom 70. Eller jag vet inte. Jag är dålig på jag år. Jag är värdelös. Men då, tonåring i alla fall. Ja, jag fattar. Men när du då var liten så var det inte något så här att du såg upp till någon trummis? Alltså när det var så här... Då var det de man kunde se på tv då. Ja. På 60-talet så var Egil Johansen var på tv nästan varenda kväll. För att varje så här debattprogram hade ett husband.
Så lirade de, så skällde de på varandra ett tag och så spelade de jazz i 10 minuter. Ja. Och du satt du undet. Du vet, det var helt grymt. Och jag satt ju som klistrad där. Vet du. Ja. Och kollade på. Så Egil Johansen var nog min första trumidol, tror jag. Ja. Och jag kollade, vet du, nu tar han fram visparna. Hur gör man då? Ja, shit vad ballt. Det fanns ju inget YouTube då. Nej, exakt. Man fick sitta och tajma liksom när tv-programmen gick. Ja, exakt. Men vad tänkte jag på? Jo, men gick du klart någon form av skola till slut? Eller var det att du hoppade av allt? Nej, jag fick slutbetyg i 9:an på något underligt sätt. Mm. Och sen så spelade jag, var jag ute och turnerade med han Nils Börje Gård och lite andra och vi spelade folkparker då. Så det var liksom, vi hade 70 folkparksgig på en sommar där. Det var ju ett skottspole. Men sen kände jag nog att nej, men då hade jag börjat lyssna på jazz och börjat lyssna på en massa annan musik. Mer så här, Tower of Power, det var ju så wow. Ja, nice. Kan det svänga så här? Liksom. Så då hade jag hört talas om, det fanns det ett musikgymnasium i Sverige som låg här i Stockholm. Och det var jättesvårt att komma in där. För på den tiden, jag tror att det gick inte att spela sig in. På den tiden var det bara då ska man 5,0 som betygssystem. Ja. Och det hade inte jag riktigt. Nej. Men då återigen så skrider pastor Lars-Erik Lindvall in. Och jag tar reda på vem är rektor där över vi fick ta på en studierektor, tror jag. Som han skrev ett brev till och i princip förklarade att ni ska nog ta in Per här. Ja. För att är det någon som ska gå på den här skolan så är det han. Och på något konstigt sätt efter någon träff också så tog de in mig på några andra grunder. Och vad hette den här skolan? Det hette ju vi spelade, det hette bara Stockholms musikgymnasium, tror jag. Ja. Det är inget av det som alltså typ Södra, att det blev vi var på Södra Latin. Ja. Men där läste vi bara matte, svenska och historia och sånt där. Okay. Och sen så hade vi musiklektionerna och allt ensemblespel och allting. Det hade vi på musikhögskolan. Jaha. Med deras elever typ? Alltså nej, som i en lärare? annan lokal. Det fanns ett hus där liksom på samma område där vi fick hålla till. Nice. Och då gick du det var ett gammalt hus. Det hette för Statens normalskola. Okej. Hette det. Roligt. Ja. Vad nu det innebär. Ja. Men, och då gick du den i 3 år? Då gick jag den. Utbildningen var 2 år. Och sen kunde man få ett påbyggnadsår. Man kunde ansöka om ett påbyggnadsår. Ett 3:e år. Som jag ansökte och kom in på. Men då när jag började 3:e året, då hade jag så mycket jobb. Så då var jag liksom i studion hela tiden. Så att då liksom tänkte jag, vad ska jag vara kvar här för? Ja, jag fattar. Så då hoppade jag av. Ja. Det var alltså 79. Just det. Hur gammal är du då? Historien. Då fyller 20 då. 20, ja precis. För på tal om det då. Inför det här, jag liksom bara för full transparens, det finns ju hur mycket som helst att prata med dig om. Så jag försökte så banta ner lite grejer som jag är intresserad av. Och då bland annat då hittade jag att när du var 20 bast så började du jobba med ABBA via Janne Schaffer. Du måste ju vara där i krokarna då. Där du hoppade, eller strax efter gymnasietiden så att säga. Jag kom med i Janne och Björn Jison Lind. Ja. Hade ett band som heter Hörselmat. Ett instrumentalband. Så fusion, jazzrock heter det på den tiden. Ja. Som jag kom med i då någonstans 79-80 där. Hur träffade du Janne första gången? Det var så att då hade jag spelat på en platta som Janne och Björn Jison Lind gjorde overdubs på. Okej. Och så frågade de producenten, så gillade mitt trumspel, så frågade producenten vem är det här? Så fick de mitt nummer. Och då höll Jison också på att spela in en platta som jag fick vara med på.
Där den här Brusa högre lilla å. Det var den första låten jag spelade med honom. Fin ju. Och sen så... Och då när det där Björn och Benny-grejen då hade ABBA precis kommit hem från sin sista stora världsturné. Och skulle slutföra en platta. Var det Super Trooper? Super Trooper, precis. Ja. Och då så tjatade Janne dem på, men testa Per liksom. Och på den vägen är det. Ja, för det var ju, det blev några år, eller är några år, med Björn och Benny-samarbeten genom åren. Ja, precis. Sånt är så intressant, eller så spännande tycker jag, med så här sliding doors-grejer. Det blev ju något som ändå har följt med dig hela ditt yrkesliv. Alltså det samarbetet. Hur kändes det då? Hade du någon så här idoldyrkan för dem då? När du fick liksom vara med första gången? Nej, alltså det var konstigt där. För att jag menar, jag har aldrig varit så impad av... det är ändå bara olika sorters musik liksom. Ja. Men... så det är som personmässigt har inte du varit så liksom... Ja, impad helt enkelt. Alltså i den märks att du blir paff. Det ska också sägas, vilket är lite lustigt idag, för att på den tiden då var det, musik var ganska politiskt. Ja. Fortfarande. Och ABBA var ju liksom kommersiell musik. Och jag spelade då också tack vare Janne väldigt mycket i andra kretsar, lite mer jazzkretsar. Till exempel jag var med i radiojazzgruppen på olika projekt. Och både Janne och jag, vi skrattade och sa att nu håller vi käften. Alltså, vi har inte varit på ABBA-inspelning igår. Alltså. Det nämnde man inte. Nej, jag fattar. För ja, då det var man så liksom pass. Liksom. Ja, det var no. Alltså man umgås inte med den typen av kommersialiserad musik. Det gör man inte om man spelar jazz. Okay. Men, ja, speciellt. Ja, så det var lite speciellt. Ja. Men man fattade ju snabbt att de här Björn och Benny och tjejerna där var ju otroligt nice personer och vi gjorde bra musik. Jag läste någonstans du beskrev liksom hur de jobbar, att de leker musik och det är då det blir som bäst. Hur har du liksom förhållit dig till den tesen genom åren? Hur har du hållit dig liksom fräscht och vid liv hela din yrkeskarriär? Att så här, eller tänker du så fortfarande? Att leka musik? Berätta, hur gör du för att hamna där i tankarna liksom? Nej, men att man behåller liksom lusten till att upptäcka musik och liksom i stunden. Men jag försöker rätt medvetet sätta liksom min mindset på, till exempel jag försöker att inte, som du vet, jag vill inte förbereda mig för någonting. Nej. Det är på gott och ont givetvis. Ja. Men till exempel inför en inspelning så jag vill helst inte höra låten i förväg innan jag kommer till studion. Nej. För då börjar liksom, då börjar man ändå processa, börja tänka på kanske hur man ska spela, hur man ska behandla det. Jag vill att det ska komma mer lekfullt och intuitivt. Va? Tänkte du så redan från början? För i mitt huvud är det en aspekt som man jag kan tror det kom från kyrkan. Ja, jag fattar. För där satt man bara så här och lirade. Oj, nu börjar en låt. Nu får jag hänga på här. Ja. Men där var det aldrig någon rep. Det var aldrig någon som repade. Det kom såna här gästsångare med en pianist. Och då så fick man sitta där och titta. De börjar nu. Ja, ska jag börja snart också. Ja. Och det tänket tror jag mer har gjort att jag försöker på något sätt behålla det så gott det går. Men om man tänker då till exempel säg en Björn och Benny musikaluppsättning. Då lär du väl ha gjort något innan du kommer dit? Eller? Kommer du dit? Nej, men vi spelade in hela Chess-plattan. Det gjorde vi bara där och då i studion. Då får det liksom charts. Det var superlöst. Ja. Så Benny säger att vi ska spela in en Chess-låt. Vi spelade ju in material för 4 plattor. Så då blev det en dubbelplatta. Okay. Spelade in jättemycket med låtar. Under, jag tror att 1,5 år, 2 års tid.
Men alltså då kommer vi dit och då så spelar Benny låten på piano. Mm. Och sen så var Anders Elias med hela tiden i processen. Det var ju han som också noterade och instrumenterade hela Chess. För det började, Chess började bara med platta. Ja. Och sen blev det musikal efteråt. Mm. Men och idén till musikalen fanns ju när vi spelade in platta, men det var liksom inte, det var bara, först var det musiken. Mm. Så att vi var där, Benny sitter där och spelar pianot och Anders står frenetiskt och skriver ner så här. Och vi andra liksom tänker, liksom, vad ska vi hitta på där? Och sen så snackade vi och sen så gjorde vi lite tagningar, prova lite olika grejer och sånt. Så i princip är hela plattan gjord på det sättet. Är du någon då som för dig själv gör lite anteckningar, eller får du det bara i huvudet från att du kan ta saker på gehör från kyrkan? Jag kommer inte ihåg hur det var då. Troligtvis delade Anders ut någonting. Anders Elias delade ut några papper till oss. Då. Väldigt enkla man kan skisser bara. Ja. Så typ ackordsanalyser. Ja, jag fattar. För det är ändå ganska halvkomplexa är väl. Nu har jag inte lyssnat på den på länge, men det är väl lite så här. En del grejer är, ja, det är inte bara kött och potatis 2-4 genom hela Chess. Nej, men sen var det kul också, för på den tiden, jag gick på musikgymnasiet så spelade jag ju inte trumset. Nej. För att jag menar, jag kommer dit 16 kanske. Mm. Och har då spelat vad jag tycker hela mitt liv. Och jag tycker då att jag har liksom hittat något sätt att spela på som jag trivs med. Mm. Och då började jag liksom, skulle få en lärare då, började lära om och säga att nej men så här ska du inte ha bastrumma. Du måste sitta högre och lägre. Då hade jag liksom fått hjärnspöken, tror jag. Ja. Så jag sa, jag vill bara spela klassiskt slagverk. Och så då fick jag liksom en liten doft av det. Jag blev ju ingen klassisk slagverkare, men jag lärde mig så pass mycket så att på chessplattan jag spelar jättemycket av det klassiska slagverket där. Och då har du liksom lite notläsningsshops och så från den tiden då? Så att du kan... Ja, eller tar du det också på öra? Notläsningen... Jag spelar väldigt mycket virveltrummet. Jag fick bara spela virveltrummetyder i ett helt år. Ja. För vi hade en väldigt sträng lärare som heter Olle Lansell, som är liksom, han är legendarisk. Fantastisk lärare, men han var väldigt sträng. Mm. Så han sa att jag vill inte spela trumset. Nej, jag vill spela klassiskt. Ja, men då börjar vi spela lilla trumman. Mm. Då spelar bara virveltrummetyder. Och det var väldigt bra. Ja. Och jättebra för notläsningen. Ja, just det. Mm. Ja, det kan jag tänka mig. Vi har någon annan som har nämnt den där. Kanske var samma lärare. Som just att så här, sen när man har gjort den tiden, då fick man byta till trumset. Om man hade liksom gjort det bra, så att säga. Jaha, det kan mycket mer ifrån. En bra pedagogik. Men sen fick du ta det vidare till Mallets och andra. Ja, just det. Men där gick jag bara på gehör. Det var liksom... Jag lärde mig aldrig upp- och ner-noter som man kallar för det. Sådana noter gick bra. Ja, jag fattar. Och sen spelade jag rätt mycket storband också när jag gick på musikgymnasiet. Och det var ju också bra, jättebra för notläsningen. Ja. För att där får man ju trumstämmor och det är ju svart. Ja, verkligen. Så att man ser direkt att det här kommer jag aldrig fixa. Nej. Och så lär man sig utskilja, det har jag nytta av än idag. Vad som är viktigt. Vad som händer. Ja. Och nu kommer filtombolan. Du kommer få höra 5 stycken trumfills. Och så ska du försöka gissa vad är det för låt, helt enkelt. Så gott du kan. Det är klurigt, men gör ditt bästa. Här kommer första trumfillet. Jag känner igen det, men jag kan inte placera det. Det är i West Coast, LA Slick-världen. Det skulle kunna vara något från Afrika, men jag vet inte. Är det? Det är Afrika. Ja. Snyggt. 1 poäng. Vi rullar vidare med... vi tar här då.
Vad kan det vara för något? Nej, ingen aning faktiskt. Det känns inte bekant alls. Nej. Om vi säger Herbie Hancock. Jaha. Vad skulle det kunna vara då? Har du någon gissning? Chameleon. The Chameleon. Snyggt. Ja, du får ett halvt för den. Jag hjälpte dig lite där. Vi tar... Vad ska vi ta? Vi tar det här då. Vi skulle kunna veta. En gång till. Man vet ju inte var Vart pulsen är. Ettan är. Ja, det är ett introfil i alla fall, kan jag ge dig. Jag känner igen det. Soundet låter något från Phil Collins. Men... Det är svenskt, kan jag också avslöja. Nej, jag kommer inte på det. Fångad av en stormvind. Aha. Introfilet. Aha. Den har du ju garanterat spelat några gånger. Vad är uppe i då? Då är vi, nu kommer nummer 4 och du har 1,5 poäng. So far. Då ska vi se, då tar vi den här då. Ska man kunna sånt här? Nej, det är bara kul. Man har bara trummor liksom. Det finns inget att den här är faktiskt Moises bort i resten av produktionen. Så det kanske är lite klurigare. Men det är närmare än du tror. Ta det en gång till så jag dyker upp. Men det är bara 6 slag liksom. Det är ett fil in till refrängen. Nej, jag vet inte. Det är du som spelar. Va? Once in a lifetime på just det där gigget som vi pratade om i Danmark. In till kanske andra refrängen typ, eller något sånt. Men var det takt, var det liksom... Alltså. Jaha, det kom på kom på synkop, inte refrängen. Det var ju omöjligt. Ja, det var synd. Det var du själv i alla fall. Här kommer sista då. Vi tar... Vilken ska vi ta då? Vi tar den här. Nej, förlåt. Vi tar inte den. Den var för klurig. Vi tar den här. Det var något lätt. Nej, jag är usel på det. Vi har snackat om bandet, har vi touchat vid. Något som du gillade tidigt. Tower Power. Ja, men vad är det för låt då? Också ett introfil. Nej. Är det What Is Hip? Nej, det är för snabbt här. Men Pocket Full of Soul. Mm-hmm. Ja, men snyggt. Det här är skitklurigt, så att känn inte deppen för det. Nej, jag blir inte det minsta deppig. Super nice. Det finns väl de som tar alla liksom. Ja, men det är den. Nej, men det är nog ingen någonsin som har kört full pott. Det är klurigt. Men jag försöker alltid ta med något fil som gästen själv har gjort. Okay. Och det är också väldigt sällan den sätter det också. Ja. Man är inte där helt enkelt i hjärnan. Nej, men sen fil överhuvudtaget, jag vet inte, man tänker inte. Man vet ju inte vad man spelar för fil. Det är liksom, jag ska kört komptombolan för dig. För det mest lägger man bara fram armarna och sen så spelar de någonting. Ja, precis. Det som låten kräver. Ja, eller bara det som kommer upp. Ja. Men där är vi i mål. Med hela apropå fil så är en rolig grej. Jag spelade in platta med en italiensk artist som heter Ron. Mm. Som är jättestor. Och det var ju så här stor ballad. Det var ju så att jag hade jättetrumset för det ska vara så långa fill. De älskar ju sånt där. Ja. Brum, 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 sådana där fill liksom. Då står de och skriker i kontrollrummet. Och sen så
Och det gick bra, jag spelade in en hel platta med honom. Och sen så frågade han mig efteråt att jag ska åka på turné i höst. Vill du åka med på det liksom? Ja, kanske det. Det skulle vara liksom och så några amerikanska musiker. Det skulle vara bra folk. Och det skulle vara bra förutsättningar på sådana här monetärt allting. Men så sa han bara en grej du måste veta. Och det är att du måste spela exakt som på plattan. Varenda trumslag har spelat. Ja. För folk spelar lufttrummor i Italien. Vet du. De lär sig de här. Och det kommer stå flera tusen personer och spelar brum, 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 så här. Ja, men det kan inte jag göra. Liksom. För att jag spelar bara det som kommer upp. Ja. Du kan bli mordhotad. Man kan skjuta det. Vad roligt. Så att det är en hel publik så spelar man inte det de lufttrummar. Ja, gud vad speciellt. Då ligger man illa till. Men där kan jag känna igen i så här, typ, jag lyssnar jättemycket på Toto. Och där känns det också som att det finns mycket sådana signaturfills. Alltså så här, det måste bli det som... Ja, men det måste vara det som kommer liksom. Ja, jag spelar, man är ju skitstövel om man spelar något annat. Jo, men exakt. I Afrika, liksom. Men det är speciellt ändå att så här, fillen också har en sån betydelse. Alla fill på alla låtar. Ja. Det är en annan grej liksom. Ja, verkligen. Ja, men kul. Jag tackar dig nej. Ja, det blev inget. Det blev inga fills. Hur var det att leva som studiomusiker? Jag kan vara lite avundsjuk personligen på den tiden. När det fanns ett sånt yrke som men exakt, det känns så himla... Jag kan verkligen romantisera min bild av den tiden och hur det kan ha varit. Men jag vet inte exakt hur det kan ha varit. Så jag undrar, hur liksom... Går det att säga hur en vanlig dag såg ut för dig på typ 80-talet? Det var ju liksom... Det var liksom måndag till fredag nästan varje dag. Jag har sparat mina sen almanackor. Ja. Jag blev helt mörkrädd när jag ser det. För att det var liksom, det kunde ha varit, vi är på KMH fram till 5 och sen så 6 eller 7 så började liksom säga man popular till 10-11 och sen så är det liksom sådana bokningar hela tiden. Ja. Men man var ju ung och liksom pigg på den tiden. Men det var jättemycket så. Ja. Och var det då att du dök upp, på tal om det du snackade om innan, att du vill vara som ett blankt blad då, när det dyker upp? Var det den feelingen att så här, du ska infinna dig? Då var det jättemycket arrangemang. Ja. Beroende på vad det för musik. Men jag spelade in jättemycket bruksmusik. Vi spelade in jättemycket dansband. Och alltså allt, vad det än var. Och ofta så, på den tiden så var det ofta en arrangör som kom med alla stämmer. Och en producent som var liksom producent. Det var jättevanligt. Och så då var det bara liksom och det var som ett löpande band. Man fick en genomkörning bara för att kolla att noterna stämde typ. Ja. Och sen så var det en take och sen så var det nästa låt. Och var ni då ett gäng som gjorde det här tillsammans? Eller var det var väldigt mycket samma folk som liksom hade den rutinen. Liksom. Ja. Och kan du liksom minns du ens vad du har spelat på? Alltså för jag har hört någonstans, om det nu är en skröna eller någonting, men att just det där du säger att det bara är en löpande bandinspelning och du knappt vet vad det sen blev i slutprodukt. Var det den feelingen eller hade du... Nej, men ibland spelar man in bakgrunder så man har ingen aning om vad det var för artist som spelade. Nej, precis. Det var den känslan liksom. Ja. På vissa grejer så var det så. För då var det mer att så här, men den studien har massa projekt och du ska bara lira in massa grejer. Helt enkelt. Ja. Speciellt på det var på den tiden en studio som heter KMH som nu heter Ingrid, Studio Ingrid på Hornsgatan. Just det. Det var liksom det här slager. Där spelade man in, så det var Carola, Lena Philipsson, Herreys, alla de där slagerartisterna och alla dansband. De spelade in där. För de hade liksom ett fett sound där. Okay. Som var liksom en standard. Lite grann som Cheiron blev sen, att det var liksom ett sound. Liksom där ekoknappen på sångkanalen, den rörde man inte. Det var liksom, den var på max. Okay. Det är så det ska låta. Simbassäng.
Men var artisterna med ofta, alltså på att ni spelade in allt samtidigt? Eller var det ofta ni la grunder och sen lades det andra på i efterhand? Artisterna var nästan aldrig med på den typen av inspelningar. Nej. Och på dansbandsplattorna vi stod inte med där för att vi var liksom lite hemliga där, för att på den tiden så spelade inte de själva. Ja, man ska tro att det var de som spelade. Ja, typ. Precis. Ja, jag fattar. Men det blev ju det gav en enorm rutin de där liksom, man ska spela så country i långsam country i trummor. Alltså det är som en scenmeditation nästan. Vet du? Och det var så noga, varenda slag skulle vara liksom du vet, lika starkt. Ja, jag fattar. Men har du någonsin haft en sån, jobbat med så här prestationsångest, eller har alltid lyckats leka musik? Alltså i de här, det låter ju väldigt kul å ena sidan, men också väldigt pressigt att bara maxa in massa musik utan att få så mycket förberedelser och inte så mycket tid att sätta dem heller, utan bara, det ska bara funka. Precis. Har du haft någon sån, hur har du jobbat med det? Om du har haft prestationsångest? Nej, inte så man kan komma ihåg riktigt. Sådär. Men alltså man var så, det var så rutinmässigt. Det var liksom bara att gå in och göra det på något sätt. Ja. Och hade då kanske ett gäng du var trygg med? Alltså hela miljön var... Exakt. Blev hemma typ kanske? I känslan. Det var liksom en pool av studio liksom rävar som var olika kallningar till olika inspelningar. Mm. Men hur skulle du säga att från den 80-talet säger vi då, fram till nu, du gör ju fortfarande inspelningar, men det är ju på ett helt annat sätt nu än då. Hur upplever du den utvecklingen för ditt egen del i inspelningsvärlden? Det är ju roligare att göra sessions, men numera då gör man ju bara sessions när det är en viss typ av musik som är liksom mer organisk och mer som behöver det. Men alltså spelar man de flesta popgrejer jag spelar på, det är bara overdubs. Ja. Då är liksom, kommer man in och bara lägger på innan mix. Har du någon studio hemma eller åker du ofta då till folk och spelar? Nej, alltså jag är totalt ointresserad av inspelningsteknik och sånt. Ja. Det är liksom så jag skulle aldrig liksom orka eller vilja heller sätta mig in i det. För ofta när jag är ute på gig och sånt så frågar teknikerna, vad vill du ha för mickar på det? Hur ska jag kunna veta det? Det ska du veta. Du som är proffset på det. Ja. Jag spelar trummor, du sköter ljudet. Ja. Men så nej. Men jag åker till en bra studio och spelar in trummorna. Så det blir kanonbra ljud. Men för du är liksom fortfarande då väldigt anlitad i studion, men det måste ju ha varit mycket mer helt enkelt på den tiden. Oh ja. Det går väl kanske inte ens att jämföra. Nej. Nu är det ofta så när det gäller overdub så brukar jag liksom försöka samla ihop, och får jag lite requested och samla ihop några låtar. Så när jag har en binge, har 5-6 låtar, då åker jag någonstans och spelar in det. Ja, just det. Och då kan det vara till olika projekt samtidigt. Ja, jag fattar. Oftast. Men gillar du, om man skulle bara jämföra live med studio, om du återigen till det här 10 snabba, om du skulle välja mellan live och studio, vad är liksom roligast? Ja, både och. Det är liksom, egentligen så musiken är ju densamma. Jag tänker inte annorlunda om jag spelar in en låt eller om jag spelar den live. Okej. Du tänker lite samma? Nej, samma. Ja. För att jag menar, spontaniteten och det måste ju finnas där på en inspelning, annars blir det inget kul. Nej. Men det är klart live, det är kul att spela för folk. Kunna se folk i ögonen ibland. Ja, för det var en fråga där, om du tänker på olika sätt liksom live och i studio, men det måste ändå vara lite... I min värld så vill man ju kanske göra om det lite när det är live. Alltså, kanske man tar ut svängarna lite mer än i studion. Men det kanske återigen beror... alltså för formatet tillåter inte liksom kanske. Men jag tycker ofta nu också när man jag vet inte. Det har ju blivit så också live att i alla fall i popvärlden att man åker ut och i princip spelar plattan som den är med
samma sound och samma jag vet inte. Nej, då, precis. Då kan och nästan alla har tracks med sig och så liksom det låter som på plattan liksom. Ja. Ja, det är väldigt speciellt och jag kan tycka att det är något som går förlorat då i ett live är live. Att man kanske vill ha det lite levande när det är live. Annars kan man lika gärna ha det bara på tracks. Ja, precis. Typ. Men det är också beroende på kanske genre då, helt enkelt. Ja, precis. Men i popsvängen så har det blivit så att man åker ut med och alltid ska gå på tidskod med ljus och bomber och det är en annan grej, men det beror helt på vad det är för det. Jag spelar ju rätt mycket med så här singer-songwriters och sånt där. Då är det en helt annan grej. Ja. Men du, har du koll själv på hur mycket du har spelat på? Alltså mängd. Spelat in menar du? Ja, exakt. Jag läste någon siffra och ingen aning om den kan stämma. Nej, men Sami som om man naturligtvis rapporterar om det man har gjort i studion till Sami, som är våran rättighetsorganisation. Ja. Men där är jag registrerad för någonstans bortåt 5700 låtar vid det här laget. Ja, men det stämmer. Stämmer min siffra också. Sist jag kollade. Men sen är det nog mycket som de aldrig har skrivit upp. Liksom. Ja. Man kollar ju bara man kollar ju bara på låtar man har hört väldigt mycket på radion om de finns med på listan. Ja, just det. De andra skiter man i. Ja. För är det något projekt av alla de här 5000 låtarna som du känner så här sticker ut, extra stolt eller extra roligt och jag har gjort liksom? Det är så svårt att komma på det liksom. Ja. Ofta är det senaste man har gjort det roligaste. Du är liksom hela tiden på väg framåt, uppåt. Framåt, upp. Jag kollar inte bakåt så mycket. Jag är ingen sån här nostalgiker. Nej. Är du bra på att känna dig nöjd? Jag har också väldigt dåligt minne, så det hjälper till. Ja. Men är du bra på att känna dig nöjd över saker? Så här att, ja, men det här kanske lite för bra för att känna mig nöjd. Alltså, jag ska inte säga att jag är blasé liksom. Men jag vet inte. Det är bara musik på något sätt. Det är liksom inte liv och död. Det är inte liv och död. Det låter ju väldigt sunt ändå. Jag är lat också. Nej, det skulle jag inte säga att det är. Skulle behöva ha lite mer ambition ibland. Nej, tror jag inte. Men du, vi var ju toucha lite på det, men notläsning, då har du ändå byggt upp någon slags grund för att liksom, om du får liksom ett nytt gig med massa, säg att en gala och du får en bibba noter. Hur har du gjort för att jobba upp de chopsen, att ta dig an sånt? Men det är nog alla år i studion, tror jag. Ja. När man bara får en stämma och sen så 2 takter in och sen så kör. Ja. Finns det någon tips till någon så här young som vill ta sig an det? Eller är det bara göra det mycket som är tipset? Det här med notläsning. Ja, men typ, eller, alltså det är så få gig som det är notläsning. Ja, men det blir kanske kompskisser då i många fall. Ja. Att man får någon sån. Jo, men alltså nu för tiden så förr i tiden, som jag säger, då fanns ju inga demos. Liksom. Då var det någon lille som kom in med en gitarr i studion och spelade, och sen så kanske man fick en kompanalys och fick man liksom rita i själv eller diskutera med. Nu finns det liksom demos som man kan liksom jämföra med och tänka, så där skulle nog inte jag göra, men det är ju väldigt sällan man får liksom egna stämmor. Det är bara på så tv-gig och sånt. Ja. Eller symfoniorkestergig och så. Ja, just det. Så det hör till ovanligheterna. Jag läste att du fått en Grammis för ditt jobb för Musik-Sverige 1990. Kan du känna själv, alltså kan du ta in och liksom njuta återigen då av vad du ändå har gjort för Musik-Sverige? Den var jag faktiskt jättestolt över, för att det var den första det delades ut en Grammy taget någonsin till en musiker. Precis.
till stackars, jag sa det i mitt lilla tacktal där också, att jag tillägnar det här till alla vi som sitter längst bak, eller alla inspelningstekniker och alla liksom, för det var ju för mitt studiearbete. Ja, men precis. Att jag hade satt min prägel på det mesta av det bästa i svensk musikliv. Men det är ju asstort ju. Men då jag sa det just att för en gångs skull så får vi som ingen lägger märke till ett pris. Och det var jag jättestolt över. Ja, fint. Kan du liksom njuta, alltså just den här, återigen då, vidden av vad du har gjort, både för trummisar men även för musik-Sverige. Tar du in det då och då, eller är det bara, nej, det är inget, det var det nu går vi vidare? Ja, det är inte så. Det är ingenting jag tänker inte på det sättet. Nej, jag fattar. Då är vi framme vid lite lyssnarfrågor som jag har fått in. Vad använder du för virveltrumma på Cleo 2-plattan? Minns du det? Ja, det vet jag faktiskt. Och den har jag försökt sno från studion. För den är så otroligt bra. Vad var det för någon? Varför vet jag inte. Det är en vanlig Supraphonic, Ludwig Supraphonic 5,5. Ja. Den mest vanliga formpressade aluminium, eller vad det är, plåtvirveln. Men just den är... Jag har ju flera stycken själv. Ja. Men just den, jag vet inte vad det är, men den är så fet alltså. Och den är liksom, jag tror, den är skev också. Den är liksom lite sönder för att sägarmekanismen är som det finns bara ett läge man kan skruva åt sägaren och då blir det det här distet liksom. Så att vid något tillfälle så bytte jag ut den utan att det skulle märka att det inte är trumma som trumma. Det är exakt likadant. Jag tror från samma år till det. Jag dit min egen. Jag skulle ut på en turné. Så jag hade inte tänkt att sno. Nej, jag fattar. Men jag tänkte jag måste få med den här ut på den här turnén. Alltså, för det var precis den skulle behövas. Och så kom det någon och app. Ja, så kom du har du bytt trumma? Nej. Så jag fick skamset lämna tillbaka den. Ja, jag fattar. Är tryck på räck och ring en taxi valid eller fake news? Finns tydligen någon sån skröna om dig? Det finns många skrönor så ingen av dem stämmer. Men nej. Tryck på räck och ring en taxi. Har du sagt det någon gång i något sammanhang? Som i att så här, jag räcker medan taxin kör fram typ. Du menar att jag hinner spela in låten? Det måste ju vara den syftar till. Ja. Alltså, man var ju mycket kaxigare när man var ung. Ja. Liksom, kanske lite mer så här... Ja. Hybris. Ja. Eventuellt är den sann. Det är inte omöjligt. Om det var så här att jag verkligen hade bråttom. Ja. Skulle iväg på något annat. Så. Kul ändå. Vad kan man göra som trummis för att förbättra den icke-verbala kommunikationen på scen? Nej, men verkligen hålla koll. Man ser så många som liksom sitter i sin egen värld. Alltså, kolla runt på dina medmusikanter. Ja. Och håll koll på instrumentalisten eller leadsångaren. Alltså kolla runt. Man ser många som liksom sitter bara i sin egen värld. Den kommunikationen är ju viktigast av allt på något sätt. Ja, men som i ett hänga typ. Ja, men alltså håll utkik på varandra liksom. Och håll varandras rygg liksom. Nice. Man vill ju ha hans topp 5 av de album han spelat in. Vilka är han mest nöjd över eller stolt? Och det är det som jag inte kan svara på. För jag menar, jag vet inte. Man får ju liksom väldigt mycket feedback från plattor som... Jag får mycket feedback till exempel från den där videon du nämnde med Michael Ruff från Danmark. Ja. Det är alltid folk återkommer till det. Sen den här plattan som jag spelade in med Paolo Mendonça som heter Different Faces.
Det är också jättemånga som liksom refererar till den. Att de var liksom... Men för mig personligen, jag vet inte. Ingen jag kommer på. Inget jag kommer på nu. Nej. Blir du inte provocerad över hur högt alla kidsen sitter på sin trumpall? Alla vet att tight groove kommer när man sitter lågt som Gadd, Porcaro och Lindvall. Nej, jag blir inte provocerad. Nej. Ibland brukar jag liksom, när jag kommer till ett trumset, eftersom jag aldrig spelar på mina egna grejer, och liksom, det är så här, man sitter så här högt, då brukar jag liksom lira något gig så, det är rätt nice. Ja. Man får en annan feeling liksom. Ja, bara se vad som händer nu när jag sitter här uppe. Ja. Ja. Blir det att du liksom får andra Det är kul överhuvudtaget att ha liksom olika konfigurationer och lira med det som är liksom. Ja. Det kan jag få jättemycket inspiration av. Ja. Så jag vet att det är ingen... Jag åkte till och med på en turné en gång med Schaffer. Med hans band. En Europaturné där jag hade glömt min trumpall. Den var liksom inte med. Så första giget fick jag gå runt och bara leta efter någonting på stället. Ja, okej. Och så den naturliga hade ju varit då nästa dag att åka till en musikaffär och köpa en trumpall. Men jag tänkte, men jag ska ta det som en sport. Så dagens sitthöjd fick det bli. Roligt. Och ibland så liksom fick man nästan sitta på en barstol och lira. Satt som en fanjunkare och spelade. Vad roligt. Men alltså det var... Ja. Bara få det flyga på det som finns. Ja, liksom dogma. Ja. Så att nej, jag blir absolut inte provocerad. Alla får sitta hur de vill. Men vad är storyn, om det finns en story, att du sitter så lågt? Det har bara blivit så. Men sitter jag så himla lågt egentligen? Inte jättelågt. Ja, kanske inte. Jag tänker att det måste vara så här om det har jag sitter ju inte så här jag har liksom försöker ha en rak vinkel. Ja. Höft knäskål. Ja. Och ganska vinklad virvel ändå. Ja, det får man får göra det eftersom precis. Ja, för att komma åt. De flesta virveltrumställ går inte så lågt. Nej. Fattar. Men det har bara, antar jag, blivit så. Det har nog bara du har inte så. Reflekterat över din sitthöjd? Nej, det har jag aldrig reflekterat över. Nej, jag fattar. Får se om du svarar på den här frågan. Vad fick du i gage med AHA? Jag tror alldeles för mycket eftersom de var tvungna att sparka mig efter 7 år. Har du varit bra genom åren på att förhandla? Ja. Och prata för det rent ekonomiskt? Ja, det har jag varit när jag vet att det funnits pengar i liksom kassan. Ja. Så det måste finnas någon relevans vilket gig man gör och vad man får i ersättning. Ja. Det tycker jag är liksom en självklarhet. Men jag har väl varit hyfsad på det. Ja. Du har inget problem med det så att säga? Absolut inte. Nej. Men ibland det beror på hur en del kan ju vara väldigt transparenta mot den och säga att jag frågar liksom, vad finns det utrymme för? Ja. Jag skulle vilja ha det. Kan ni lira med det liksom? Precis. Men ibland har man ju spelat för 2 bärs och en smäll på käften. Bara för att det är kul. Ja. Så jag menar, jag har ingen fast, jag är inte stenhård på något sätt. Nej. Men AHA var bra, helt enkelt. Det var bra. Det var jättebra. Och det ska det vara också. Så när det är liksom 20 000 pers på varenda ställe, då ska man ha bra betalt. Men kan man säga, om du inte nämner siffror då, men vilket produktion eller gig har du fått bäst betalt i? Det måste ha varit när vi spelade i millennieskiftet där år 2000. Då spelade vi utomhus med, vad var det då? Ja, vi spelade några låtar precis innan det smällde liksom. Ja. Alltså här i Sverige? Ja, i Stockholm. Ja. På Riddarholmen. Det var bra gage. Ja, det var bra gage. Då drog du till med något. Ja, men det var ju liksom,
Då vill man inte jobba. Nej, exakt. Då ska det vara värt mödan. Ja. Varför bangade du på att vicka med Benjamin Ingrosso? Är det Noah som har sagt det? Ja. Att jag bangade? Ja. Det är nog med glimten i ögat, skulle jag tro. Jag vet inte om jag bangade, eller om det var någonting. Men det var just det där att jag ville liksom inte sitta och förbereda mig för det du var inne på nyss. Ja. Det jag var inne på nyss. Ja. Att jag gör inte sånt längre. Jag älskar Benjamin och det är ett fantastiskt band och allting. Var det nu i somras typ? Jag tror det var i somras. Ja. Men återigen det där med Vick. Liksom. Ja. Men visst var du med det är så mycket jobb. Och nej. Men visst var du med på den här svenska plattan och spelade i studio? Mm. Ja. Och den gjorde ni inte live någon gång, eller? Nej. Men jag backade. Ja, just det. Ja, kul. Men det var ju dubbelvick också för Hampus vickade på bas. Det var ett gig i Danmark. Ja, okej. De försökte få med en familjedeal. Ja, precis. Ja, jag fattar. När har du känt mest press på att leverera musikaliskt? Ett speciellt gig eller en period? Ja, men mest press, det måste vara de där jättestora showerna som man spelar på. När liksom det är här och nu. Och ingenting får gå galet. Så live galet. Jag spelade den där stora, det var väl 84 eller 85, den här stora Eurovision med 30 dirigenter och sådär. Och då fick jag noja, så jag tänkte att virvelskinnet, om det går sönder, man tänker, vad kan det gå till helvete? Ja, just det. Virvelskinnet går sönder, fine, det är inga problem. Det är bara att ta upp en ny, det hinner man nästan göra på en takt. Bastrumman, för året innan, eller strax innan det där giget, då hade jag varit med om att klubban på bastrumman går av i godset, så nästa slag slår ju pinnen rakt genom skinnet. Ja. Okej, vad händer om det händer i andra låten? Liksom? Så då hade det slutade med att jag hade ett helt trumset bakom mig. Alltså ett helt spärrtrumset, inte cymbaler så med trummorna. Och sen så hade jag en man som bara satt där och som var beredd på att bara springa fram, slita bort ny bastrumma. Ja, vad sjukt. Men det hände aldrig. Det var det jag var nöjd för, att någonting skulle paja liksom. Ja. Jag var inte så nöjd för det musikaliska. Nej, men det gick vägen. Det gick vägen. Ja. Inget gick sönder. Nej. Hur var det att turnera med Michael Ruff? Jo, men det var ju som jag sa, det var väldigt, det var ju rena lekstugan på scen. Att han var ganska oförutsägbar och liksom hitta på grejer och som jag sa förut, räkna in låtar som ingen hade hört och så här. Så han liksom ruggig tillit till er. Lite grann för att liksom sätta på prov också. Sätt den här om ni kan. Ja, precis. Hur blir man så svängig? Jag tror det vi snackade om förut, att förutsatt att du då spelar med folk som har samma liksom uppfattning om groove som du har, eller som har liksom någon slags eller kanske har en egen groove eller whatever, men att du då tar in det de spelar, tänker bort från dig själv och fill in the blanks liksom. Spela det som behövs för att det de spelar och det du spelar ska liksom, för groove är ju en skrovlig yta. Och sen ska det liksom haka i varandra. Så det är liksom, det är många komponenter, men alltså just det att tänka bort från sitt eget spel, skulle jag säga, är nyckeln till att få det att svänga. Men som sagt, då måste det också liksom trivas och kunna lita, för jag tycker det har mycket med att spela ihop, har väldigt mycket med tillit att göra, att man litar på varandra. Förstår jag tänker? Ja, absolut. Att, liksom, att man släpper över ansvaret till varandra. Att man inte så, och som trummis så har man ju, det är ju inte jag som ska svänga.
Nej, det är vi som... Det är allting, alltså sångaren ska svänga. Och det tillsammans blir sväng. Så det är en allmän missuppfattning att det är en svängig trummis. Nej, det beror helt på vilka han spelar med. Ja. Och det har man ju varit med på när jag har kommit till sammanhang där jag inte liksom lockar in med mina medmusikanter. Då spelar jag ju skitdåligt. Ja. Då svänger det inte en meter. Nej. Ja, intressant. Det är ju väldigt sant det du säger, tycker jag också. Liksom. Och så här, men lyssna, ta in kontexten. Och försök ha det här helikopterperspektivet. Ja. Kommer en till skröna då. Är metronomstoryn sann att han märkte att den var trasig, så visade den fel på något BPM? Ja, delvis. Och den här dragit så många gånger. Ja. Men ska jag dra hela då? Om du pallar? Ja, jag pallar inte. Nej, men så här var det. Vi spelade in en platta med Agneta Fältskog. Ja. Jag tror det var hennes första soloplatta efter ABBA-tiden. Då var det en engelsk producent som var en sån big time producent. Och då spelade vi, det var i början man spelade till klick. Då hade vi en Lindrum maskin. En av liksom första utgåvorna. Och på den tiden, om man då spelade vi in på band. Och då var man först tvungen att hade man en synkbox som genererade en SMPTE-kod, en kod som angav tempot. Och den spelade man in fysiskt på en kanal på bandspelaren. Och den lät så där lät det. Man hade inte den lyssningen alltså. Nej. Vi brukar skoja om det liksom, att vi är så tajta så vi spelar bara till SEM-koden, centerkoden. Men i alla fall sen så efter det man gjort den här fysiska inspelningen på den här kanalen, då hookade man upp MIDI och maskiner, alla maskiner som gick, de hookades upp till den koden så att de skulle spela på rätt tempo. Och så spelade vi en låt, och sen så när vi kom till sticket så stack vi ifrån klicket. Och sen så spelade vi om igen. Grabbar, ni drar iväg där. Okej, så spelade vi om på samma ställe, så drog vi också iväg från klicket. Och då så sa jag att det är inte vi drar inte, utan det är klicket som sackar. Och då fick jag världens gapskratt. Det var ingen som trodde på det. Men det var ganska tydligt tycker jag. Men det fanns också en övertro för maskiner på den tiden. Så där med att det här är liksom definitivt. Det här är det som gäller. Ja. Men då kunde ni mäta det sen? Att lyckades jag leda i bevis genom, då hyrde vi på en annan Lindrum-maskin som fick gå samtidigt med internt, och sen så hörde jag, då kunde jag räkna in att nu kommer det gå isär, där, så gick det isär. Men då var det så att, då var det givetvis så att när den här SEM-koden spelades in, då kanske det blev en strömbortfall, en spik eller sånt där. Ja. Och då hackade det till. Ja. Och det gav den ett annat värde då efter det. Alltså, jag vet inte. Ja. Det är en kul story ändå. Men den är ganska självklar, men den har blivit någon slags konstig historia att jag har liksom absolut BPM. Ja, men det är så, exakt, det är så skrönan blir typ. Ja, men kul ju. Lång historia. Ja. Du gjorde ju Mellon många gånger när det fortfarande var orkester. Live-orkester. Det kommer jag ihåg. Det var ganska det var liksom press. Ja, det var det. Ja. Jag tänkte säga, hur minns du de åren av att jobba i den kontexten? Jo, det var jättekul. Ja. Men det var också så liksom, alla var ju på en när man repade då var ju liksom, alla kom fram och sa det måste gå lite fortare. Alla ville ha låten fortare. Okay. än det var i original. Ja. Men den går ju inte så här fort. Ja, men det måste vara mer energi, måste vara fort. Liksom, så det kan vara artister då som kom fram. Alltså inte... Artister då, eller arrangörerna. Ja, fattar. Och producenterna. Ja. Det var ju en producent för varje låt. Fattar. Som kom fram. Så många gånger fick jag bara kuppa och jag körde
rätt tempo istället för att sket det där. Ja. De var nöjda ändå. Ja. Men just under repet så här, vi känner, det är segt. Ja, men låten går inte så här fort. Nej. Så det var mycket sånt. Ja. Men sen så är det liksom direktsändning och det är jättemycket. Jag spelade även på den här stora Eurovision när hon tappade kjolen där, Lill Lindfors. Jaha, ja. Och det var ju väldigt speciellt, för då var det ju liksom varje land hade sin egen arrangör givetvis och egen dirigent. Ja, just det. Och det var ju det blir så, speciellt. Det var speciellt. Ja. För det var ju liksom lite olika. En del hade jag aldrig stått på en pult förut. Nej. Så det var en utmaning. Där fick man ta jättemycket ansvar själv. Ja, jag har hört någon sån story kring det här då. Att du vid något tillfälle liksom ropat till orkestern att här, följ mig, skit i honom. Ish. Ja, just det. Stämmer det någonstans? Nej, men alltså det är en del av mitt jobb där i det läget att ta ansvar. Liksom. Och det gör jag jättegärna. Ja. Och hur kommer den... För mig låter det som att du har väldigt bra självförtroende i det här. Att, att man kommer en artist säger att du vill ha snabbare, du känner ändå att nej, här är tempot. Jag tar in vad du säger, men sen gör jag min grej ändå. Och du tar ansvar för att... Men då spelar man den fortare på repet och sen så på gigget sen. Ja. Men det kräver ändå någon form av trygghet i att jag vet vad som blir bra till slut. Ja, jag tror att jag har en ganska tydlig bild av vad jag... För att allting handlar om taste liksom. Ja. Och det är inte säkert att min taste är bättre än någon annans. Men jag vet i alla fall vad jag tycker liksom. Och det känns som att du har gjort det i princip hela vägen i ditt yrkesliv. Eller känner du att mognaden har gjort att du blir tryggare? Jag vet inte. Men jag brukar berätta att jag kom över en kassett på någon inspelning jag hade gjort, eller på någon livespelning jag gjort när jag var 14. Som någon hade spelat in. Och sen så jag blev jag blev lite nedslagen för att det lät exakt som idag. Okay. Jag har inte utvecklats sedan jag var 14 år. Men å andra sidan kan man tänka så att jag hade någonting som jag var trygg i där. Exakt. Och som jag fortfarande liksom... Förstår du vad jag menar? Min 14-åriga jag hade gjort samma val idag som han gjorde. Ja. Och där kanske ligger någon grundgrej att liksom jag känner att jag har någon slags touch som liksom jag alltid haft. Precis. Ja, men och musikalisk taste. Liksom. Ja. Och återigen måste ju kyrkan då ha format just örat och att snabbt kunna förstå vad som flyger och inte liksom, i olika kontexter. Och om man känner sig trygg i sin musikalitet på något sätt. Att det blir liksom bra om man går på det musikaliska enbart. Har du tidigt haft med dig polare som du har spelat med mycket så att säga? Så att det har varit en klick som har återkommit från då till nu så att säga? Ja, absolut. Under de här åren, till exempel 80-90-talet, då spelade jag jättemycket ihop med samma. Jag spelade jättemycket ihop med Rutger Gunnarsson, basisten. Peter Ljung, keyboard, Fantomen. Och överhuvudtaget, jag tänkte på det. Jag har haft så himla tur med... Jag spelar väldigt mycket med pianot och med keyboard i mitt huvud när jag spelar. Ja, okej. Ja, som du liksom förhåller dig till. Förhåller mig till. För att mycket mer när jag spelar till bas och gitarr. Speciellt basisten, de får hålla på med sitt. men om man tänker keyboard eller piano speciellt, som är så liksom, det är så stringent, det är liksom så tydligt. Och alla fill och sånt där de gör. Då måste jag också, man får inte kladda till det där. Ibland får man ge space och ibland får man, förstå vad jag menar? Ja. Så att men jag har haft jätteturen att spela med många bra keyboard-pianister, bra pianister liksom. Från början spela med Kjell Öhman som fantastisk pianist. Peter Ljung som, alltså alla de här som har sån jäkla timing.
som man bara liksom nästan kan luta sig mot. Vad finns det mer? Christer Karlsson spelat med Michael Ruff, en amerikansk keyboardist som är liksom också en värsta timingen. Och nu på senare år väldigt mycket med Jesper Nordenström. Ja, just det. Som också liksom har en rytmisk sans som är helt enastående. Som liksom, och då det är väldigt lätt att spela med sådana. Spela med sådana. Man lutar sig mot varandra. Liksom. Ja. Och ni liksom, precis, ger och tar då i det musikaliska. Ja, intressant. Det är liksom så olika ju vad man lyssnar efter när man spelar. Många är så här, men jag lockar alltid bara att lyssna på basen. Eller jag skiter i basisten, han får göra vad han vill. Jo, men det är kul att höra vad man... Jo, men alltså det, hur man förhåller sig till. Men överhuvudtaget ska man ju försöka få det här producentlyssnandet. Det där helikopter, att man hör allting. Och som jag brukar säga till de unga, att det blir bäst om du tänker bort, inte lyssna på ditt eget, du hör inte dig själv en gång. Då blir det som bäst, för då spelar det automatiskt det som behövs. Ja. Är det återigen då kyrkan som har gjort att du övat upp det? Eller har du något tips? Jag tror det, eller genom åren kanske mer och mer. Ja, intressant. Du nämnde Michael Ruff här då. Hur träffades ni? Har du liksom bott i USA någon period i livet? Jag har inte bott, men jag har bara varit där och lirat. Men vi träffades i Göteborg, tror jag. För han var Göteborg, han var kapello för Lionel Richie. Han var kapello för dem. Och de var i Göteborg och giggade. Så ville han jamma efter gigget. Liksom. Då ringde han till någon och sa, men du kan gå ner på Nefertiti, där finns det lite musiker. Så här. Så jammade han där. Så nästa gång han kom till Göteborg så då ringer de ner mig och frågade om jag ville vara med. Och sen så då träffades vi och så var det liksom cooking där. När var det här, sa du? Vilket år? Bra fråga. 90-tal? Eller var det tidigare? Någon gång. Way back. Dålig, men det är väl någon gång där i slutet av 80-talet. Och då blev det några, för hade han då ett USA-band och sen typ ett Europa-band? Eller hur var upplägget? Ja, han har haft lite olika band. Liksom. Men med tiden då så bildade vi ett band med, liksom ett Europa-band med, då var Nisse Landgren. Då spelade Larry Danielsson och jag och Hank, Henrik Jansson. Vi spelade med Nisse Landgren Funk Unit. Och så då blev det bandet som kompade Michael då, i många år. Det finns ju något sånt legendariskt klipp. Är det Roskilde? Där ni kör Once in a Lifetime. Nej, det är faktiskt i Köpenhamn. Köpenhamn, okej. På 5 ören. Det är så himla svängigt. Det kan ni lyssna in om ni inte har gjort det. Men var det att du kände att ni hittade något nytt i den liksom, konstellationen? I det här slick West Coast? Han var ju så kul, Michael Ruff där. För att han var ju helt lös. Han kunde ju börja på en låt som vi aldrig hade hört. Och så fick vi hänga på. Och liksom alltså också, live? Live, ja. Okay. Det spelar ingen roll. Han skrek lite ackord till någon. Men han var jätterätt att spela med. Det var bara liksom ha honom högt i monitorn. Bara köra. Tydligen. Och sen liksom arren kunde gå var som helst. Otroligt lös. Kul. Det var en kul tid faktiskt. Har ni spelat något på länge? Nej. Vet du om han... Jag har dålig koll på vad han gör nu för tiden. Han bor på Hawaii och proddar lite liksom i egen studio och sådär. Jag tror inte han lirar så mycket live. Jag vet inte. Jag tror inte. Det var inte att ni hängde så mycket utöver när ni musicerade tillsammans? Nej. Fattar. Om man tänker spons, trummärken och sånt. Du måste ha fått förfrågningar för typ allt och alla. Ja, jag fick första spons fick jag 1979.
Då var det Sonor och då ringde de från Englund Musik tror jag. Jag var så otroligt stolt för att det var det coolaste. Det var få spons. Ja. Så det var jättehäftigt. Ja. Och sen har jag haft massa olika trummärken. Men alltså jag slutade med det för att jag förstår inte idén med de betalar ju än ingenting. Nej. Och så man ska spela på den där, man får ju givetvis kanske ett trumset för 60 000 säger eller något sånt. Men jag menar, och ibland fick jag inte dem. Jag var tvungen att lämna tillbaka dem när man har spelat på dem. Ja. Så jag tyckte det var helt useless. För då känner man så här, om man spelar på tv och spelar man på något annat trumset som fanns där så vart de sura för att man inte spelar på deras märke. Ja, jag fattar. Men betala mig en årslön så ska jag gärna promota ditt himla märke. Men så stor big trummis var jag inte så att jag kunde säga det. Nej. Så att, men jag har varit sponsrad av Sonor, Yamaha, Premiere, alltså alla möjliga. Ja. Har du något nu eller har du bara lagt ner sponssamarbetena? Nu har jag har ett samarbete med Tama så att det liksom, jag får låna grejer av dem men de får inte göra någon reklam med mig. Nej, okej. Och jag behöver inte ställa upp på någonting. Nej. Och jag får spela på vilka trummor jag vill. Ja. Men där har jag ett spons via Tama. Det är Kraft och Musik som har Tama. Och de har även Meinl. Ja, just det. Och den sponsringen är jag jättetacksam för. För att jag menar, symboler är ju rätt bra att ha spons på kan man säga. Är du bra på att, eller gillar du att ta dig an nya, när det kommer nya symboler och så här, testa runt? Eller har du din trygga bank med grejer? Ja, alltså det finns ju massa effektsymboler och sånt där. Men jag är nöjd om jag får en Kina-symbol. Ja. Så här. Men annars så just med trummor är jag ju liksom lite tråkig därför att jag bryr mig inte mycket om vad det är för trummor. Nej. Ibland så vet jag inte vad de ställer fram för någonting. Du vet. Utan jag spelar bara på det som finns. Och få det att funka. Har alltid gjort. Ja. Det ligger ju verkligen mycket i det. Att, visst att det är nice att ha bra trummor men det är mer hur man tar sig an en trumma som är grejen. Tänker jag mig. Precis, man har blivit ganska duktig på att få till det. Liksom man kommer fram, man satt upp någonting och herregud. Men för det mesta så går det liksom. Ja. Ja, svårare är man får en 18-tummare med liksom dubbla skinn. Du vet så så här. Och då tänkte, men då brukar jag allting är uppmickat så jag menar man kan ju man behöver egentligen inte så mycket akustiskt ljud. Nej. Om man spelar i ett PA. Nej, det går att fläska på ändå ju. Jag tar bort frontskinnet då och slänger in en kudde och liksom. Ja. Låter det. Men ut låter det skitbra. Ja, men exakt. Precis. Ja, det är ju jobbet då. Du, tidigt 00 blir det väl då? Så spelade du med brorsan med Aha i deras comeback. Hur kommer det sig? Var ni polare sen innan eller var det bara Nej, det var så att deras producent Kjetil Bjarkestrand hade jag jobbat med jättemycket innan på alla hans produktioner, eller många. Och så när de gjorde en comeback efter många års tystnad så skulle de uppträda på Nobels fredspriskonsert i Oslo. Jag tror det var 99 om inte jag minns fel. Okej, ja. Någonting. Ja, säkert. Det var deras stora comeback. Ja. Och då så frågade han mig om jag ville vara med på det. Och då så rekommenderade jag Sven, brorsan, på bas och Christer Karlsson på keyboard. Så vi tre åkte ju med de tre i 6-7 år någonting tror jag. Hur var den tiden? För de var ju stora liksom. Eller så här, de fick, i vissa länder så fick de verkligen en revival. Alltså i Tyskland
Och Sydamerika, Japan, spelar Budokan. Vi spelar jättestora ställen. De fyllde liksom Olympiastaden i Berlin och så. Ja. Så det var ju verkligen en mantel. Ja. Fett ju. Hur många gigs kunde det vara då på ett år när det var som ett bra Ofta var det år? två lite längre sjok. En på våren, en på hösten. Ja. Och sen så var det lite, ibland skulle man spela för någon, flyga privatjet till och spela för någon oligark i Georgien. De var skitpoppis i Ryssland. Ja, okej. Ja. Och så flögs ni in till... Vi gjorde flera ganska långa Rysslandsturnéer. Ja. På den tiden man kunde åka till Ryssland. Ja, precis. Måste vara kul att göra det med brorsan också. Jo, men vi har ju spelat mycket ihop. Ja, men exakt. Genom åren. Det måste ju ändå vara något unikt att ha. Även om du kanske då inte lyssnar på basen, men att ha en brorsa som... Och trummor och basrelationen just. Det måste ju och vara... Sven är ju lite speciell också, för han är ju en fri själ. Och basspelet är likadant. Han liksom... Det är spännande att spela med honom. Alltid. I den bemärkelsen att det kan bli nytt. Förra veckan spelade vi ett gig i Malmö. Det var skitkul. Ja. För att du kan fortfarande då bli överraskad av honom och hans spel. Han överraskar hela tiden. Ja, kul. Jag läste någonstans att du är väldigt hemmakär, hade du sagt. Och att du älskar till exempel, alltså såhär, jag tror det var någon fråga om såhär, vart det roligast att spela, och att du nämnde att men det är roligast att bara gå ner på Fasching och spela. Har du alltid varit liksom, är du hemmakär och har du alltid varit det? Alltså, det är skönt att vara hemma, spela på hemmaplan. Jo, men det har väl också jag bildade familj rätt tidigt. Ja. Jag gifte mig 1982 med Lisa. Vi är fortfarande gifta. Vi har 3 barn. Och första Jakob kom 87. Och så då när jag fick liksom massa erbjudanden om att flytta hit och dit, eller och liksom folk sa åt mig, det ska du göra liksom. Men jag kände att nej. Det är liksom på hemmakär på det sättet att jag liksom inte ville äventyra min grund som är i familjen. Och så har jag alltid känt. Sen har jag ju varit liksom, jag frågar mina unga, de är ju vuxna stora nu, men och de tyckte det varit jobbigt att jag varit borta så mycket. Ja. Men nej, de påstår att de inte har lidit någon större skada. Kanske var bra att jag har hållit mig borta. Men för de håller både Hampus och Jakob håller på med musik i allra högsta grad. Har du liksom, mer än att du spelar då, har du på något annat sätt hjälpt dem in i musikvärlden? Jag tror att jag hjälpt dem på så sätt att jag var med givetvis jättemycket när de var små. På stora gig, alltså jättehäftiga grejer. Och att de har sett att det är inte så märkvärdigt. Nej. Det är liksom det man spelar låtar liksom. Om det är 200 000 eller 20 pers, det är samma sak. Så jag tror att det gett dem en grund på det sättet att liksom att det blir avdramatiserat, alltså att det är inte så big time. Även fast det är big time så är det ju inte det på riktigt. Nej, jag fattar. Det måste ju vara en otroligt fin lärdom för dem. Men alltså, jag har aldrig lagt mig i deras musikaliska preferenser eller någonting sånt. Och inte gett dem kontakt, alltså vägar in i branschen på något sätt. Nej, alltså inte så att jag curlat in dem på något sätt. Det tror jag inte. Nej. Men det som jag tror har hjälpt mest, det var att Lisa och jag, vi inrättade ett rum i villan. Ett musikrum där de hade alla instrument. Alltså inte alla instrument, men alla liksom sådana här popinstrument. Ja. Och syntar, och så fort Pro Tools kom, eller Logic så skaffade jag det. Köpte utrustning, fick dit folk som lärde dem hur det funkar. Så på så sätt så har jag liksom curlat. Men jag satte aldrig min fot i det där musikrummet. Nej, det är bara presenterat. Det här finns. Ja, men det finns. Varsågod. Om de vill. Sen så startade de ju band och de repade där. Så när jag kom hem
efter så här 8 timmar i studion, då så kom de och skulle börja repa. Ja, det är härligt. Men då tänkte jag på mina föräldrar. Alltså, vi var ju 4 bröder, alla spelade. Pappa, vi bodde väldigt litet. Vi bodde på liksom 100 kvadrat på 6 man. Och jag och mina 2 bröder delade rum. Vi var 3 rum i ett litet vanligt sovrum. Våningssäng. Och så i källaren hade pappa ett studierum där han liksom förberedde sig för sina predikningar och sånt där och läste sina böcker och satt där. Det hade ju vi annekterat. Där hade vi liksom trumset och vi hade förstärkare och sånt där. Så okay. Han fick liksom kliva över liksom symbolerna för att komma till sitt skrivbord. och där satt ju vi och spelade. Det var ju ett jäkla liv. Alltså för tusan. Och de sa aldrig ett ord. Nej. Aldrig att nu får ni lägga av, klockan är 10 liksom. Nej. Då tänkte jag på mina föräldrar. Ja, då kanske det var lättare att acceptera att det repades. Ja, men absolut. De var ju förebilder. Jaha. Nu är vi framme vid beat eller bullshit. Och det är som bra eller anus kan man säga. Om du har lekt det någon gång. Du kommer föra 20 påståenden. Och beat är bra, bullshit är dåligt. Du ska säga beat eller bullshit helt enkelt. Basister följer trummisen, inte tvärtom. Bullshit. Gitarrister ruschar alltid. Gör de? Nej, bullshit. Sångare skyller alltid på trummisen när tempot känns fel. Beat. Om bandet svänger dåligt är det nästan alltid trummisens fel. Men det är enligt vad vi har sagt förut, bullshit. Det är svårare att spela långsamt än snabbt. Ja, det beror på hur snabbt, men beat i det mesta fall. Ghost Note är överskattat. Beat. Trummisar bryr sig för mycket om chops. Beat vad jag tycker. YouTube-trummisar skulle inte klara ett riktigt gig. I många fall beat. Och i andra fall bullshit. De flesta trummisar övar inte groove nog. Det är nog beat. Trummisar tävlar mer än de erkänner. Bullshit. En bra virvel är viktigare än resten av kittet. Beat, definitivt. På tal om suppran. De flesta trummisar kan inte stämma sina trummor. Bullshit, det vet jag inget om. Att vara trevlig ger fler gig än att vara bäst. Beat. Clicktrack dödar svänget. Bullshit. Den bästa trummisen i ett band är inte alltid den mest tekniska. Beat. En riktigt bra trummis kan rädda ett dåligt band. Beat, absolut. Alla trummisar tror att de har bra timing. Bullshit, jag tror det är tvärtom. Det bästa fillet är att inte spela något fill alls. Det är svårt att säga ja eller nej på. Ja, du måste. Bullshit säger jag då. Ja. De flesta kända trummisar spelar enklare än folk tror. Kända? Man tänker att det är mer komplicerat än vad det faktiskt är. Ja, beat då. Och till sist, riktigt bra trummisar låter bra på vilket kit som helst. Beat. Snyggt! En av dina stora idoler, Stevie Wonder, fick du ju lira med på Polarpriset. 99 har jag skrivit. Det kanske är fel, men det var det jag läste mig till. Var det även då, för du säger att du ofta bara, det är vad det är, liksom, det är inte så himla märkvärdigt. Men då blev det något extra nervöst påslag. Det blev inte nervöst för att han var så otroligt skön. Ja. Så att oftast när man har en sån här så stor idol som han var, man kan nästan inte bli annat än besviken. Eller hur? Om det räcker med att den här människan har en dålig dag eller har ont i magen eller vad som helst. Men han var så otroligt varm alltså, och så man blev avslappnad med en gång. Så att jag skulle spela med honom. Efter utdelningen så hade de en fest på Grand Hotel. Som också var tv-sänd på den tiden. Och då skulle han bara ha några att spela med. Så ringde de till mig och Ove Andersson. Ja. Han skulle ha en basist och en trummis bara. Och då skulle vi repa
repa lite med honom då på hotellet där vi skulle spela. Och då man träffade honom så tar han väldigt lång tid och bara höll den så här i handen och så bara vibbade in den på något sätt. Fascinerande var det. Ja. Andra sinnen än synen så att säga. Små snacka lite så här. Och sen började vi repa och då ville han bara jamma. Så att det liksom, då fattade man liksom att okej. Och det var ju mammas skata för mig. Ja. Men måste det varit, eller du känner inte alls då att det stora i att få spela med din idol då? Jo, det var ju overkligt, men det var bara glädje. Ja. Har ni gjort något efter det? Jag var inte nervös. Nej. Det var liksom, ja, jag fattar. Men sen så någon dag efter tror jag, eller ett par dagar efter så var det en stor grej på Globen som det hette då. Där han skulle vara med och då så fick vi också, Ove och jag också vara med. För då var han som gäst och kom in och spelade några låtar bara. Ja, okej. Och då fick ni haka på. Ja. Gud vad fett. Ja. Vad körde ni? Är det någon låt som du minns som ni körde? Vi körde Isn't She Lovely. Vi körde I Wish tror jag. Och någon låt till, jag kommer inte ihåg. Shit vad fett. Ja, mäktigt. Och just vilken förebild han är som trummis. Alltså. Ja, men exakt. Verkligen. Men har ni haft någon kontakt efter det? Nej. Jo, alltså, dagen efter den här Globen-grejen så skulle jag flyga till New York. Ja. Och då så då hamnar vi liksom i samma... Han satt på rad 1 och jag satt på rad 3 typ. Coolt. Och så då så var jag tvungen att... gick jag till hans assistent och frågade, vi spelade ihop igår, får jag byta några ord med honom? Så jag sa, yeah, it was great man. You played well, så. Ja, tack. Gud vad mäktigt. Du, jag har touchat lite på det då, men har du något tips för att hålla sig liksom fräsch och up to date som trummis över liksom en sån lång karriär? Ja, jag vet inte om jag har varit så här jäkla up to date egentligen. Ja, men det känns som, eller nu jag tycker när jag gör samma det, grej hela tiden. Ja, men det känns ändå som att du är nyfiken på och att det blir det nytt hela tiden. Alltså grejen att, du menar att man håller sig ajour med vad som ny musik och sånt där? Ja, men också liksom, men på något sätt hitta... Det är jag jättedålig på. Glädjen i att hålla... Alltså att det inte blir slentrian helt enkelt. Det är väl det jag är ute efter. Över en så lång tid ändå. Ja, jag vet inte. Jag tycker jag får så mycket inspiration av mina medmusiker som jag spelar med. Och känner glädje liksom med dem. Och kanske det här... och jag tror också att inte hålla på och kolla bakåt. Inte vila på några lagrar. Inte liksom, jag gjorde det. Jag fattar vad mycket jag har gjort. Nej. Skit i sånt. Alltså, det är inte viktigt. Det är bara det som gör imorgon som är nu. Ja. Som är viktigt. Eller det som... Och det som kommer ut ur högtalarna när man har spelat in. Det är det enda som är viktigt. Alltså. Ja. Och liksom det här du kanske touchade på med att liksom leka musik. Att det inte är så himla allvarligt kanske också. Att så här, nej. Hitta den glädjen hela tiden kanske. Precis. Det är nog det som är tricket tror jag. Men det är lättare sagt än gjort. Alltså. Men slappna av, det är bara musik. Det låter liksom lite raljerande på något sätt. Ja. Nej, men för jag tänker, eller det låter ju som att du har haft med det där hela tiden. Alltså även när du var oetablerad så att säga. Och det tänker jag ändå gör något, att man har den ingången till varför man håller på. Att inte börja i någon slags... Ja, det ska vara kul. Ja, precis. Vem var det som initierade Bronkbandet? Var det en gemensam idé? Det var mitt fel. För att jag blev engagerad till att spela på någon slags trumfestival. Och då var det massa så här vad är det man säger i Norge? Flinkisar kan man kalla det för. Alltså, det var massa bara så här trummisar. Ja. Och sånt kan ju inte jag spela. Jag är
faktiskt värdelös på sånt. Men då så säger kan inte jag få sätta ihop några lira med några kompisar. Inga trumsolo, det blir inget sånt. Ja visst, ja, men gör det då. Så det var liksom, annars så skiter jag i det. Så då så ringde jag till Staffan Astner och sen så till brorsan och sen så kan vi inte bara jamma någonting. Och utifrån det var så kul så då kan vi inte liksom Staffan hade en massa idéer till låtar och sånt där. Så då gick vi in och vi gör en platta. Kul ju. Ja, det var kul. Har ni något tänkt med att liksom hur ni ska hålla uppe det här projektet eller blir det när ni har tid? Just nu ligger det lite i träda. Ja. Det är ingen som tar upp bollen. Vi har gjort 2 plattor. Ja. Så att men ja, vi har spelat in lite grann så har vi lite olika åsikter på vilket som är bra och vilket som är dåligt. Ja. Men jag kan tänka mig att ni får mycket förfrågningar om att komma hit och spela. Ja, får ni tacka nej till mycket då för att ni inte har tid? Ja, precis. Det är svårt att få ihop det tidsmässigt överhuvudtaget. Men det är klart, viljan kanske inte är 100 heller hos alla. Så det var det. Men vi har ett väldigt intressant arv på jag fick en idé att vi skulle göra Arvo Pärt. Jaha. En kör som heter Lamentat som är fantastisk. Så vi har faktiskt spelat in den är mäktig. Alltså. Det är ju ingenting som liknar det vi har gjort förut. Men nej. Har ni någon... Vi får se om det kommer ut någon gång. Ja, precis. Men skriver du musik till det? Ja, alltså hittar på bara. Alltså jag kommer inte med färdig låt. Nej, men en tanke. I det projektet så kom jag med någon. Det är samma med när vi spelar med, jag har ett band med en kvartett med Jojje Wadén som heter Cleo. Och där kan jag liksom bara komma upp med någon slags idé, någon groove eller någonting sånt där. Och sen så bygger vi på det. Så blir det en låt till slut. Du, vad gör du på din fritid när du inte sitter bakom trummorna? Då är jag hemma. Och sen så lagar jag mat och lyssnar på musik. Du gillar att laga mat? Ja. Jag står alltid i köket när jag är hemma. Och förbereder någonting. Tänker, min fru hon är så trött med. För det första jag vaknar liksom, kopp kaffe och så, vad ska vi käka? Vad tycker du? Vad ska vi käka till lunch? Eller middag? Ja. Men måste hålla på. Men är det så här då kanske jag har någon fond i kylen som jag har kokat för det. Så jag tänkte, den där, ska se om det finns, kanske finns lite skrejtorsk idag. Ja. Och då går du ner till lokala affären och kollar lite vad det finns för produkter. Gillar du att liksom labba ihop nya recept då? Gå på feeling? Ja, bara på feeling. Men jag har lagat mat så länge nu så jag har liksom en grundkunskap eller liksom jag har liksom chops. Ja. Nice ju. Men det bästa är det är liksom när man inte har någon aning, öppna kylen och se vad som finns där. Då brukar det bli som bäst att liksom man hittar varianter. Du får med det här Tareks, har du sett det? TV-programmet? Här är ditt kylskåp. Ja, precis. Det är lite så. Det är sånt upplägg. Precis. Fast med dig själv. Har du något minne av någon så här sjuk grej som hände på ett gig som du vill dela med dig av? Antingen något kul eller något stort fel eller... Ja, vi spelar med Aha på inte Live Aid utan Live 8 som var 2000 någonting, 3? Jag vet inte. Som vanligt. Jag är så imponerad av folk som liksom kommer ihåg år och sånt där. Eller kommer ihåg något överhuvudtaget. Men det kommer jag ihåg för det var liksom efter det giget så sa Sven och jag till varandra att nu kan vi nog göra vad som helst för det blir inte värre än så här. Det kan inte bli värre. Och det var liksom flera miljarder som kollade på tv. Och det var jag tror det var Brandenburger Tor i Berlin. Det var liksom flera 100 000 pers där. Och sen var det så här. Det var ju liksom seamless mellan liksom akterna. Det var som, alla fick 20 minuter var, 23 eller
24 minuter var. Något sånt där sjukt. Och Green Day spelade innan oss. Och då var det så att då hade de liksom 2 mixerbord. Och sen hade de ju då liksom 2 monitorbord. Och sen liksom de växlade mellan 2 stageboxar. Såklart. Och på våran changeover då, eller changeover efter Green Day, så då hade de liksom, då pluggade de in fel stagebox. Så att det som var i våran stagebox, det var bara lite random grejer. Okay. Så när vi börjar, det jag har från mina trummor, jag har en av mina golvpukor. Det är min lyssning. Vi hade ju in-ear också. Ja, vad sjukt. Så det hör från trummorna. Ja. Och sen så sångaren hörde inte sig själv. Så att det liksom, och vi måste ju börja köra. Och jag vet inte om vi hade ju tracks. Så att på något sätt, jag måste ju ha hört tracksa. Någon kanal tracks eller något sånt här. Men det var ju bara att spela på cellminnet. Det var bara köra. Vad gör man? Man kan inte... Stopp! Nej. Gud vad sjukt. Så vi körde liksom och stackars sångaren, han stod i första låten. Han försökte stoppa tror jag, men det gick ju inte. Nej. Och sen efter ett tag så kom de väl igång. De liksom kunde plugga i lite. De fattade det var ju vad som... Så var helt... Ja, gud vad sjukt. Men vi kom igenom de här låtarna. Det var ju... Det finns ju att titta på. Det ser ju inte... Det låter inte så jättedåligt. Nej. Ja, vi hade spelat det så mycket. Alltså jag tror vi bara spelade på den är minst, muskelminne. Liksom. Ja, jag fattar. Gud, vilken stress ändå. Och värst för Mårten sångaren alltså, som inte hör någonting. Nej, det är och just när det är så live, nu får bara köra. Ja. Det var... Då är vi framme vid min sons lilla segment här. Han ville gärna vara med i podden. Så han har gjort en Leons frågeroulette. Han har skrivit massa frågor och så har jag valt en som du ska få svara på. Så här kommer Leons fråga till dig, Per. Har du någonsin haft en mello-crush? Vad är det ens? Alltså, kär i någon i mello-sammanhang. Eller lite... Nej, det har jag faktiskt inte haft. Nej. Härligt. Ja, det är väl min fru när hon har varit med på gigget. Ja, precis. Ja, vad kul. Det var hans fråga till dig här. Okej, tack för den rouletten. Ja. Svårt i ditt fall då, men om du inte hade blivit trummis, vad hade du gjort då, tror du? Ja, det är ju frågan. Menar du något annat instrument, eller? Vad som helst. Hade du någon annan tanke? Nu börjar du så pass tidigt, så kan inte han ha någon tanke. Nej, jag hade ju aldrig någon annan tanke än att bli musiker. Det fanns inte. Så jag har inget annat. Och det här matintresset kom senare. Ja, möjligtvis mat. Någonting med mat. Jag kanske inte blivit dagisfröken. Men du har aldrig haft någon liksom svacka i ditt frilansande där du känner att men nu skiter jag. Men jag har inte haft det. Det är jättekonstigt. Jag har liksom haft en jämn tillströmning av jobb och framförallt liksom roliga jobb. Nu tycker jag har det bästa i livet just när det gäller min karriär är liksom över. För ett bra tag sedan. Jag menar, det är liksom jag har ingen karriär att prata om. Men jag spelar liksom med bra folk. Jag spelar musik som jag tycker om. Och liksom, jag hoppar in. Men jag gör liksom inga... Skulle aldrig tänka mig att göra ett vikt till exempel. Alltså det är det sämsta. Inte på någonting. Liksom. Hatar det. Du ska, kan du hoppa in och liksom, vi har ett gig, det är 20 låtar. Och liksom, då ska man sitta och förbereda, man ska sitta och lyssna in 20 låtar och kanske skriva ner dem och sånt där. Och så ska man under något slags kaosartade förhållanden hoppa in. Alltså. Den tiden det är blir över. Inget. Den tiden är över. Ring inte. Och sen blir det inga heller så här. Jag tror inte det blir något så här jättelångt. Jag var ute på en ganska lång turné förra året med Lisa Nilsson. Vi spelade 30 plus konserthus. Men det var väl... Alltså min Lisa och jag, vi har liksom... Eller min fru alltså, heter också Lisa. Ja. Vi har så mycket andra projekt. Vi har liksom flera boenden. Vi liksom
resa runt lite och så här. Så att njuta av livet. Njuta sitt otium som det heter på gamla dagar. Vad är det för något ord? Nej, alltså, det är rätt fint. Typ att man... Nej, men alltså jag tror jag kommer spela ungefär i den utsträckning jag gör nu. Fast inte mer. Nej. Men aldrig sluta lira. Det kan man ju inte göra. Nej. Men har du någon så här... Har du haft någon bucket list och har du någon grej kvar där som du känner att det här vill jag ändå göra? Jag har aldrig haft någon sån här... Om jag får göra det, då är jag nöjd. Nej. Eller någon sån här drömartist som du ännu inte har fått jobba med. Förr har jag alltid sagt att om Björk ringer, då släpper jag allt. Är det så? Ja, men jag vet, jag har nog inte det. Nej. Tror jag. Jag har gjort allt. Nej, det har jag inte gjort. Inte skrivit ner vad du vill göra. Nej, alltså, jag är inte så bra på att definiera saker överhuvudtaget. Nej. Och analysera kan jag överhuvudtaget inte heller när det gäller musik och trumspel och sånt där. Det är därför som jag är så usel pedagog. Så jag har fått många förfrågningar om att lära ut och sånt där. Men vad ska jag lära ut för någonting? Nej, jag fattar. Det är inte vet själv vad jag håller på med. Nej, jag fattar grejen. Det är klart att du har jättemycket att lära ut, men det är jag har ingen metodik. Nej, men jag fattar det, precis. Men jag har ingen analytisk förmåga på det sättet. Jag kan ju bena ut om man kommer till en studio ska göra en overdub och sånt där, och sen så kan jag analysera om vad jag ska spela på. Kan höra direkt att den här kanalen ska jag inte lyssna på och sen så gör vi så. Ja, just det. Då kan jag spela på det. Ja. Så där har jag en analytisk förmåga. Men... Och det kanske hade varit intressant att ta in det i studiokurser. Att så här, hur man tänker när man spelar in. Alltså en sån vinkel på. Kanske. Alltså för där har du ju enorm erfarenhet att dela med dig av. Men du, har du 3 tips till en som vill bli frilanstrummis och lyssna på det här? Menar du karriärtips? Ja, som du känner att det här... Men alltså i början måste man ju ta allt som man bara får. Man kan inte vara speciellt picky i början. Nej. Jag ska ha en egen florist, annars så kommer jag inte. Det är väl det, man tar allt, spela alla typer av musik och så mycket som det kan. Men det är inte lätt, alltså. Det var ju mycket, mycket lättare att bli frilanstrummis när jag var ung än det är nu. Ja. För att jag menar, det är så en enorm konkurrens. Och man måste kunna så mycket idag. Man måste kunna prodda, man måste kunna starta företag, man måste kunna marknadsföra sig. Det är inte bara kunna ett instrument, och ett instrument räcker inte. Du måste spela alla möjliga instrument. Jag menar, jag är så imponerad av er ungdomar som kan så mycket. Ja. Mina unga säger, det räckte bara att du var bra på att spela trummor när du var liten. Det räckte. Ja, det har tagit det långt. Ja. Men jag vet inte några konkreta tips sådär. Men försök spela med så mycket folk som möjligt. Och när det gäller, man säger att man har svårt att hitta folk att lira med, men går de folkes eller något sånt där? Som alla jag känner som har gjort det, de har ju startat band och hittat likasinnande. Ja, det är ju väldigt bra community. Har du gjort det? Ja, absolut. Och det är ju verkligen en grund som sen förökar sig då. Ja, och du får massa kontakter och du hittar vilka... Ja. Precis. Ja, men skitbra. Lyssnar du någonting på poddar förresten? Nej. För min sista fråga... Jag bara talade poddar. Alltså, jag lyssnar lite grann på... Nej, för jag tänkte säga om du är någon som du skulle vilja att jag intervjuar här i Trumpodden. Jaha. Som jag borde ta kontakt med. Det finns så många jättebra. Jag vet inte vilka du har haft. Du har haft de flesta. Nej, det har jag verkligen inte. Det finns en norsk trummis. Men fungerar det på norsk? Ja, varför inte? Kanske. Ja.
Vad heter han då? Han heter Torstein Lofthus. Ja. Det var så sköna namn i Norge. Nice. Torstein Lofthus. Ja. Vad spelar han med för något? Han är liksom the go-to. Han är snubben i Norge. Alltså först är det liksom på allt. Norges Lindvall? Minst. Ja. Men han är fantastisk. Han är så otroligt bra. Men han är också han är professor i trummor typ. Ja. Pedagog, kan allt om trummor och kan allt om musik. Och så spelar så svängigt alltså. Mm. Sjukt svängigt. Ja, du får gärna koppla upp han oss. tror jag mycket bra tankar om. Kanske även också om faktiskt trumspel som inte jag har. Ja, men grymt. Du får gärna koppla upp oss om du har möjlighet. Du, stort tack till att du ville komma hit. Så himla nice. Det var nice. Trumpodden görs i samarbete med Slagverket och nu, lyssna noga, så har du chansen att slå 2 flugor i en smäll. Handla via våran kod som länkas här i beskrivningen. På Slagverket så stöttar du Trumpodden samtidigt som du handlar dina trumprylar. Smart va?